Solpanelen går för fullt nu. Och producerar 7,3 kilowatt. Jag laddar bilen också så att det blir bara en export på 1,25 kilowatt. Vi går upp på vinden och ser om vi kan mäta magnetism under panelerna. Då har vi fram vår Teslameter och börjar mäta 50 mikrotesla. Det är ganska normal. Nu är vi bakom panelerna. Ja, ingen skillnad. Ser bra ut. När man ser någon skillnad är när vi närmar oss här. Där kan man se hur det ser ut. Och det är för att vi närmar oss en högtalare. Då kollar vi nära SSO istället. Här har vi SSO:erna och så har vi kablarna som löper den där på fasaden. Så här är vi också på 50, 52. Så det är ingen skillnad. Så. Nu är jag väldigt nära SSO förstås. Så är man 20 cm ifrån så är det inget magnetism. Den jobbar inte så mycket om det här är på framsida. Så de producerar inte så mycket. Det här är fasaden. Samma sak, magnetfält 20 cm runt och där också. Låt oss kolla hur det ser ut vid nanogriden och växelriktaren. Så utanför skåpet är vi 46. Nanogrid. Och själva växelriktare som borde generera lite mer magnetfält. Då kollar vi på inkommande el. Där är inmatning. Elskåpet. Och där finns en magnet på elmätaren. Här är själva kabel till elcentralen. Där går det växelström från elproduktion. Lite större värde om man väger verkligen lägga telefonen på kameran så att säga. Men som sagt, inga magnetfält att tala om. Att mäta med en iPhone i mikrotesla är kanske inte det bästa utrustning. Jag har tyvärr inget bättre. Jag hoppas att den kan ge tillräckligt med indikation i alla fall för att se om det är starka magnetfält eller inte. Återkom gärna om jag är ute och cykla med att mäta magnetfält som genereras av likström med hjälp av en Teslameter i iPhone. Annars så hoppas jag att det var ett intressant att bekräfta att det är nog inte så farligt med magnetfält från solpaneler. Hej då!